Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Grästalens Däckservice i Karlstad. Under skärtorsdagen i Mitt i City-gallerian i Karlstad så lanserade Karlstad Fotboll lagets egna tidning med info om hela klubben. Besökarna fick varsin tidning och kunde dessutom träffa några av spelarna. Och på annandag påsk så är det hemmapremiär på Sola Arena mot Nordic United från Södertälje. Nu står det Mitt i City här, Karlstad Fotboll. Va? Tredje säsongen. Ja, det är sjukt spännande. Eller? Känns som ett bra drag i stan och skön start på säsongen med en vinst och ser verkligen fram emot måndag. Mm, kom hem efter en del allsvensk spel här då och spela två säsonger för Karlstad, men nu känns det som att det har lyft i nivå. Ja, men absolut. Det tar ju tid och, att bygga ett lag och det känns på något annat nu den här säsongen runt om i klubben och självklart behöver vi bra spelare också, men ett rejält uppsving. Mm. 10 nya spelare, vad tänker du runt det? Ja, det är mycket folk såklart och de ska passa in och bli nya relationer och hela den biten, men det är kul och vi ser fram emot det här. Mm, du på vänsterkanten där och lite fler etablerade spelare här. Och, hur ser du på Division 1-serien? Den är fortsatt tuff och ganska dålig koll överlag då kanske. Men det är de starka klubbarna som Sandviken, Dalkurd och Vasalund. Men sen finns det en andra lag som nog kommer vara med där och slåss. Men tuff serie och vi är ödmjuka. Mm, hur ser du på laget då? Ny tränare ska vi väl gå in på också. Vad har han gjort för förändringar? Men det är väl ett helt annat sätt egentligen. Han är väldigt noga med sättet att spela. Jobbar mycket uppspel och försvar och tänker väl på egentligen allting. Så det är nog ett annat Karlstad vi kommer se i år. Och du är ju en av dem som ska bli liksom kulturbärare här i det här laget och ju sån här, tittar man på Wikipedia, så är det Sommar och IF, det är Skatchers IF och Karlstad United, det är Karlstad-lag. Ja, men precis. Nej, men jag är ju Karlstad-kille och lite därför jag kom hem och då är det väldigt roligt att det blir en sån här satsning. Väldigt motiverande för en själv och kul med Bertilsson och han i laget som jag har spelat med tidigare. Och kommer Björndal nu också. Så nej, det är bra namn och blandat med unga, hungriga killar. Så väldigt roligt. Du har varit runt i allsvenska klubbar. Det har lyft ett steg här nu. Och vad säger du om pressen ni får på idag? Men pressen finns ju där såklart. Och det ska det göra. Vi har ju tydliga mål här i Karlstad. Sen så, om vi går upp i år eller om det är nästa år, det får vi se. Men vi har tydliga mål här och det ska vi ha. Ja, och du är född här, du vet ju att detta är ju en stor hockeystad och så där. Det är kanske på väg att bli en fotbollstad också nu. Ja, vi får hoppas på det. Det är ju mycket folk som gillar fotboll här. Och det är vår grej. Vi måste väl liksom dra hit folk och vi måste börja vinna matcher och få med publiken från början. Och vi får se nu på måndag, det riktas att det ska vara mycket folk och det ska bli väldigt kul. Vi startar ju med att vinna 3-0 borta här mot Stocksund. Vad säger du om den matchen? Svår match faktiskt, men jag tycker att vi gör den väldigt stabilt och bra och 3-0. Så det finns inte så mycket mer att säga, det var en perfekt start. Varför ska Karlstadborna komma och se på er och värmlänningarna också kanske? För att vi är ett bra lag. Vi spelar en bra fotboll och vi vill någonting här. Och vi hoppas det kommer synas på läktaren och vi vill få med alla på den här resan. Mitt i City, Karlstad här och promota Karlstad Fotboll. Hur är läget med dig? Det är bra. Kul att kunna vara med och rolig dag här och sådär. Sen knät lite sådär, vi vet inte. Men förutom det så är det bra
kul att jag har kört igång på riktigt med fotbollen. Mm. Många är intresserade, för du är en av de som bärande spelarna här, offensivt framförallt. Och man fick ju höra att du fick en liten smäll på knä där och sen har inte visst så mycket. Hur är statusen? Statusen är att vi har knät inte riktigt bra. Så är det. Det är en skada som inte är så bra, men det, vi får se hur man går vidare eller så, om man behöver operera eller om det kan gå med rehab eller så. Det, idag vet jag inte det riktigt än, utan det tar det lite dag för dag. Mm, och laget här då, vi pratade ju tidigare här under, för en månad sedan här lite grann om det här. Och hur känns det nu då när du ser på laget när serien har dragit igång? Ja, men nu har vi fått, vi fick matcha mot bra motstånd i slutet av försäsongen där med Skövde och Oddevold, och vi har varit stabila tycker jag, och premiären var jättebra också såklart, 3-0 och stabil match liksom, så det är något att bygga vidare på, så jag tycker vi känns starka och jag tror att vi är svårslagna. Jättetung förlust för Karlstad fotboll, inte du är med, man kom Erik Björndahl in och du var med en bytesaffär på honom en gång. Ja precis, vi gick åt varsitt håll där med från Örebro till Degerfors och tvärtom. Så det är en jättebra värvning. Bra kille, bra spelare. Och vi har en bra trupp, så många bra spelare. Så det ser bra ut ändå. Sen hade man ju självklart velat vara med såklart. Men det kommer väl så småningom också. Du tar det vecka för vecka här? Ja, lite så. I dagsläget är det så i alla fall. Så får vi se. Det har varit en lång resa. Det har varit en lång resa, ja. Absolut. Hållit på länge. Nu hoppas vi kan ta nästa steg verkligen. Du var ju med redan på Karlstad United-tiden och så var du med direkt när detta drog igång. Det har hänt mycket här de sista åren. Ja, verkligen. Vi bygger steg för steg och vi har ett begrepp som säger bästa möjliga i allt vi gör. Och det är det vi fortsätter på att bygga nu. Så att det... Och så har ni fått in Hjälte bland annat, Daniel och alla de här. Och så har ni fått in de här mullarna också som de kallar det. Mycket, mycket, mycket erfarenhet. Ja, verkligen. Jag är imponerad över jobbet gjort med tidningen. Vi släpper idag fotbollstidningen. Så det är som du säger, det är rutinerat folk som har jobbat på MVT och VF för i tiden. Så att det har gjort ett riktigt gediget jobb. Och sen så är ni på styrelsen och mycket annat folk som har kommit in. Proffsigt folk som vet vad de håller på med. Jättekul att se. Det går lite fortare allting, det händer mycket. Ja, det är mycket, mycket mer drag nu och mycket mer intresse för klubben. Och vi hör från tidningarna att det är högt läsvärde i det som handlar om Karlstad fotboll. Och mycket klick på deras webbar och så vidare. Så att det är jättekul. Hur tänkte ni när ni gjorde den här tidningen? För den är riktigt rejäl faktiskt, matig. Ja, vi vill ju som sagt, som det heter, men som vackert uttryck, bygga varumärke Karlstad fotboll. Och allt är ju digitalt idag, så det är kul att göra något mer analogt. En riktig tidning som folk vill bläddra i och titta och nästan spara också för att läsa om klubben. Och det är herrar och damer och ungdom och styrelse. Det handlar ju om hela klubben med olika infallsvinklar. Tingvalla, där vi varit med om sen. Ja, de flesta här i stan har ju bara varit Tingvalla. Nu blir det Sola Arena och lite nytt. Vad kommer det att göra, tror du? Ja, det blir en jättefin arena. Det är verkligen en proffsig arena. Helt andra faciliteter för spelare och publik och alla andra som vistas där. Va? Så att, ja, även där, det höjer ju nivån, va? Verkligen. Den är ju en multiarena, så att det är klart att fick man önska ha varit ingen löparbana, men det är som det. Det är jättenöjd med en ny arena. Kul. Och det här när ni gör en tidning och när ni syns lite mer, det kanske gör att det blir lite större happening där. Ja, det gör det. Vi märker ju redan, som jag sa förut, vi märker ett ökat intresse för klubben, verkligen. Så att, hoppas vi nu kan jacka upp publiksiffrorna nu då, ett eller några steg. Och det var ju verkligen bra att börja serien med en seger borta nu då, mot Stocksund. Så att, ja, det ger möjligheter för bra publik på måndag. Du känner dig oerhört positiv. Ja, verkligen. Nu är det kul. Antingen. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Grästalens däckservice i Karlstad.